sin nya video för hon är rädd att hon blir glömd. Om du tar och lugnar ner alla flickorna så ska jag faxa mina krav. Ja, du vet jag har rätt mycket att göra nu med Bon Jovi och Lasse Berghagen. Check it out. Om du tvättar dina händer, om du ansar ditt snår, om du borstar dina tänder, va?